Sedan har man ut på dina videos. Kom ut? Ja, när man ska stänga av. Stänga av en YouTube-kanal? Nej, hur man då? När sin resa så vi naddade. Kom nu. Men släpp mig. Kom. Men släpp mig. Kom. Mamma, jag tänkte hur man tar ut din mobiltelefon. Ta ut den. Ska jag ta bort den? Nej. Ska jag sluta med YouTube? Nej.